Вот. Привет. Привет. Vilken färg jag har gjort. Nej, det kommer gå jättebra, Anna. Jag tror inte. Du vet inte. Du förstår inte hur jag reda. Tyvärr kan man inte ha en kamera fram och en kamera bak. Det vore det bästa. En kamera åt båda hållen. Jag förstår att du vill att jag bor i dag sista dag i mitt liv. Tack så mycket, min hjärta. Nu är det snart. Nu är det snart, det är du och jag. Tack så mycket, jag. Ja, varsågod. Du är så snäll. Nu är det du och jag. För mig passar samma. För mig. Det är för mig. Titta. Kolla det. Vad är det? Det är för mig. För du åker så en båt? Ja. Ja, det är bra. Åh, mamma. Titta nu. Du håller med handen. Nej. Titta. Och mamma mia. Mamma mia. Varför jag har sett det? Nej. Det var roligt. Woo! Oj. Det är roligt bara för dig, inte för mig. Jo, men det är också för dig. Oj, Jakob, jag vet inte. Jag vill gå bort just nu. Nej, snälla, stoppa. Det är roligt också för dig. Jakob, stoppa snälla om du kan. Oh, mamma mia. Titta. Oh, mamma mia. Jag är inte för mycket. Nej. Ser man hela lite där. Oh, mamma. Varför är det så? Ah, kom med. En kommer till. Kan vi åka så här? Det var roligt, Anna. Åh, mamma mia. Jag vet inte på vilken plats roligt. Men jag redan mycket. Nej. Det här... inte. Jo, men det kommer du tycka om detta. Du kommer vilja åka resten av kvällen. Ja. Jag är inte så lilla flicka som du. Titta! Den var rolig, den kan vi åka sen. Oj. Nej, utan mig snälla. Sitt ner i båten. Det sista var jag. Ja, sitt ner i båten. Wow! Jag måste skrika i det. Ja, nu kan du skrika om du vill. Oj, det var roligt. Jätteroligt. Ja, nu kommer en till. Åh, mamma mia, nej. Snälla, stoppa. Oj. Oj. Jättekul, tack så mycket. Jag förstår hur du älskar mig. Ja, det var roligt. Mamma mia.